Du levde, du dog, du återuppstod. Du öppnat en väg som ger världen liv igen. Halleluja. För allt du gjort, du levde, du levde, du dog, du återuppstod. Du öppnat en väg som ger världen liv igen. Halleluja. För allt du gjort. Halleluja. Varmt välkomna hit till Ebenezerkyrkan, oberoende av om du tittar på det här nu i realtid den här söndag morgonen eller om du kanske ser det på en helt annan tidpunkt. Vi tror på en Gud som är utanför tid och rum. Och när vi samlas i Jesu namn och har ett öppet hjärta så tror vi att han vill möta oss var och en precis där vi finns. Mitt namn är Tuva Backman och jag fungerar som mötesledare idag. Vi har Thomas Enlund med team som leder oss i lovsången. Och i slutet av mötet så ska vi få lite missionsinfo av Daniel Turner. Dagens predikan hålls av församlingens pastor Jonas Alsved. Han har predikat här nu en hel del och det är otroligt bra. Så jag ser väldigt mycket fram emot den här dagens predikan. Missade du förra söndagens predikan så rekommenderar jag att du letar reda på den på vår YouTube-kanal och lyssnar här i veckan. Har du barn i din närhet så finns det möjlighet att ta del av virtuell söndagsskola. Det är tillsammans med Alexandra och Emanuel Hyllerud och den rekommenderas ungefär för barn i åldern 4-10 års åldern. Om du vill ta del av det här så ska du skicka ett sms till vår församlingsbarnansvariga Mirella Enlund. Hennes telefonnummer är 050-5345-797. Alltså 050-5345-797. Och i sms skriver du din e-postadress. Då kommer du att få ett filmklipp till din e-post och sen så kan barnen se på det här när som helst under veckan. Om du har ett bönämne så kommer vi att be för bönämnen i slutet på gudstjänsten och det kan du skicka in på telefonnummer 040 25 82 557. 040 25 82 557. Det var dagens information. Men jag vill också här som inledning dela lite tankar utifrån Guds ord. När vi läser Bibeln så kan vi se att det var många som följde honom. Han har 12 lärjungar som följer honom väldigt nära. Men sen så har han en större skara anhängare som följer honom lite mer eller mindre regelbundet. Och det är en salig blandning människor, både de här som var nära och den här större kretsen. Och de har sina liv lite i olika skick, precis som det är i Guds församling idag. Vi är alla på väg. Vi mår bättre och vi mår sämre i olika säsonger i livet. Vi kämpar med lite olika saker. Men det som är gemensamt är att vi har gett vårt liv till någon som är större än oss själva. Till Jesus, Guds enda son. Vad gäller mitt eget liv så har jag alltid trott att Jesus är min frälsare. Jag har alltid trott att han är vägen till Gud. Men däremot så har han inte alltid varit min herre. Det fanns några år när jag tyckte att han inte alls skulle ha någon åsikt och det här inflytande i hur jag levde. Jag var nog nöjd att jag skulle få komma till himlen den dag jag dör. Men annars tyckte jag att han inte behöver ha så mycket att säga till om hur jag levde. Tills jag någon gång i 19-årsåldern kapitulerade och gav mitt liv och sa ungefär just så att nu vill jag inte bara att du är min frälsare och biljetten till himlen. Jag vill också att du blir min herre. Den som har rätt att leda mig, den som har rätt att korrigera mig om det behövs. Och det har behövts och det behövs kan jag intyga. Och som får vara med både under goda och onda dagar i livet. Och det här är något som jag tror att varenda människa på den här jorden behöver landa i. Och
läser vi Bibeln så kan vi märka att det går inte att lura Jesus och det är fatt med vårt hjärtas inställning. Det fanns till exempel en farisé som hette Nikodemus, alltså en religiös jude, som var nyfiken på Jesus. Han vågade inte riktigt visa det för omvärlden, så han hade säkert för mycket prestige som stod på spel. Så han sökte upp Jesus under natten. Och vi kan läsa så här i Johannes 2. Bland fariséerna fanns det en man som hette Nikodemus, en av judarnas rådsherrar. Han kom till Jesus en natt och sa: Rabbi, vi vet att du är en lärare som kommer från Gud. Ingen kan göra de tecken som du gör om inte Gud är med honom. Jesus svarade: jag säger dig sanningen. Den som inte blir född på nytt kan inte se Guds rike. Jag tycker det är ganska tydligt här att Nikodemus testar om det kanske skulle gå att slippa lite lätt undan. Han svävar lite på målet och säger att vi vet att du är en god lärare och vi vet att det här ingen kan göra sådana här tecken om inte Gud är med honom. Men Jesus genomskådar det här och otroligt rak med honom och säger att du kan inte komma in i Guds rike om du inte blir född på nytt. Och sen följer en ganska lång diskussion där vad det här då innebär att bli född på nytt. Det var ett krångligt uttryck då och det är ett krångligt uttryck idag. Men så där kort kan vi säga att det handlar om det här jag sa här tidigare. Att kapitulera i sitt eget liv. Att ge över rodret till Jesus så att han får bli vår Herre. Och vad gäller Nikodemus så verkar det som att det inte är någon sån här jättestor omvälvande frälsningsupplevelse han är med om. Utan det är en process där han några kapitel framåt i Johannes evangeliet så där försiktigt gläntar på dörren åt de andra fariséerna. Att det kan ju nog hända att den där Jesus är Guds son och får direkt en massa mothugg. Men sen något skede så det här gör han den här resan och Jesus, han vågar bekänna Jesus som sin herre. För det står sen i slutet att han är en av de som är med under Jesu begravning. Så att han har gjort en resa där han sväljer stoltheten, anseende, rykte och blir en Jesu lärjunge. Jag vet inte hur det är med ditt liv idag. Kanske du har allting på klart med Gud. Jesus är din herre och frälsare och du vandrar med honom. Men kanske är du lite som Nikodemus. Du är nyfiken men lite avvaktande. Kanske du tittar på det här lite i smyg och funderar på om du skulle våga lägga din fot i en kyrka. Eller om det kanske räcker att bekänna att den där Jesus han var nog en bra lärare och så har man ju hört att han gjorde under. Oberoende var du står så är det här en bra dag att kapitulera inför någon som är större än dig själv. Inför Jesus Kristus. Det behöver vi alla göra. Jag behöver göra det. Du behöver göra det. Varje dag. Han är här. Och han är som sagt en Gud som står utanför tid och rum. Han vill möta oss. Så när vi öppnar våra hjärtan så vill han komma nära. Där du är. Och här där jag är i kyrkan. Och vi har faktiskt också fått rapporter om det efter våra livegudstjänster. Att Jesus har konkret, att folk har upplevt Jesus konkret i sina hem. Till ande, till kropp och till själ. Senast förra söndagen fick jag ett sånt meddelande på Messenger. Och det var jätteuppmuntrande. Vi tror att idag är en ny dag. Och idag vill Jesus komma oss nära var och en. Vi ska be. Tack Herre att vi får öppna oss för dig idag. Herre, tack att du vet vad vi var och en behöver, bättre än vi själva vet det. Tack att du vill möta oss precis där vi är, Herre. I all vår brist, med alla våra talanger, med allt som har gått snett, med allt som har gått bra, så vill du vara oss nära. Herre, vi öppnar oss för dig och vi förväntar oss ett möte med dig idag, i lovsången, i predikan, i missionsinfon, i allt som sker här. Vi överlämnar oss själva det här mötet i dina händer. I Jesu namn. Amen. Han tog min synd, all orenhet. Han gav mig sin rättfärdighet. Han tog mitt straff. Han tog mitt kors, kärlek så mäktig, kärlek så välig, Jesus Messias, namn framför allt.
frälsar är underbar. Emmanuel, min räddning från synden, vår lösen från himlen. Jesus Messias, Herre och Gud. Tog min synd, all orenhet, han gav mig sin rättfärdighet.
som är törstig, du som är svag. Kom till hans källa, rika vattnet som ger dig liv. Låta oro och ångest sköljas bort i hans drömmar av kärlek, som djup ropar som är svag. Kom till hans källa, rika vattnet som ger dig liv. Låta oro och ångest köljas bort i hans drömmar av kärlek, som djup ropar ut till djup. Be jag dig, kom in Jesus, kom. Kom in Jesus, kom. Du som är törstig, du som är svag, kom till hans källa, rika vattnet som ger dig liv. Låta oro och ångest köljas bort i hans drömmar av kärlek, som djup ropar ut till djup. Be jag dig, helig ande, kom. Helig ande, kom. Helig.
Vi ska fortsätta på uppståndelsetemat idag. Jag tycker verkligen om att tala om Jesus som uppståndelse. Inom mig så bara flödar det av glädje när jag får tala om det. Samtidigt som mitt lilla hjärnkontor har lite svårt att hänga med och förstå riktigt hur det här hänger ihop logiskt. Och de bitarna får vi ju alltid jobba på. Men jag tänker idag att vi ska ta och läsa två texter ifrån Apostlagärningarna och fortsätta tänka på det här att Jesus är uppstånden och vilka följder det har. Den första texten är från Apostlagärningarna 2 och Petrus tal på pingstpredikan som är den första gången när evangeliet om Jesu död uppståndelse predikas offentligt. Och den andra texten är från Apostlagärningarna 10 där Petrus är hemma hos en officer som heter Cornelius och får berätta evangeliet för honom och för de människor som Cornelius har samlat ihop i sitt hem. Så vi ska läsa några avsnitt från de här predikningarna och jag tänker att vi ska försöka tänka på hur Jesus presenteras i de här texterna. Först Apostlagärningarna 2 då. Israeliter, hör dessa ord, Jesus från Nazaret var en man som blev erkänd av Gud inför er genom tecken, under och kraftgärningar. Genom honom gjorde Gud detta mitt ibland er som ni själva vet. Efter Guds bestämda plan och beslut blev han utlämnad och med hjälp av de laglösa spikade ni upp honom och dödade honom. Men Gud har uppväckt honom och löst honom ur dödens vånda eftersom det inte var möjligt för döden att behålla honom. Och så spolar vi fram här till vers 32. Denne Jesus har Gud uppväckt och vi alla vittnen till det. Han har blivit upphöjd till Guds högra sida och fått den utlovade helige ande av fadern och han har utgjutit det som ni ser och hör. David har ju inte stigit upp till himlen, men han säger: Herren sa det till min herre, sätt dig på min högra sida tills jag lagt dina fiender som en pall under dina fötter. Därför kan hela Israels folk veta säkert att denne Jesus som ni korsfäste, honom har Gud gjort både till herre och messias. Och så går vi vidare då till det tionde kapitlet och dyker in här i vers 36. Detta är det ord som Gud sände till Israels folk när han förkunnade frid genom Jesus Kristus. Han är allas herre. Och ni känner till det som har hänt i hela Judeen med början i Galileen efter dopet som Johannes förkunnade. Hur Gud smorde Jesus från Nazaret med den helige ande och kraft. Han gick omkring och gjorde gott och botade alla som var i djävulens våld. För Gud var med honom. Vi är vittnen till allt som han gjorde både i judarnas land och Jerusalem. De hängde upp honom på trä och dödade honom. Men Gud uppväckte honom på tredje dagen och lät honom visa sig. Inte för hela folket utan för de vittnen som Gud i förväg hade utvalt. För oss som åt och drack med honom efter han hade uppstått från de döda. Och han befallde oss att predika för folket och vittna att han är den som Gud har utvalt till. Domare över levande och döda. Om honom vittnar alla profeterna att var och en som tror på honom får syndernas förlåtelse genom hans namn. Det finns några saker som Petrus tar upp här. Det är att Jesus är mirakelgöraren. Det är ingenting som Petrus behöver övertyga sina åhörare om. Utan han påminner dem om ett allmänt känt faktum. Att Jesus gick runt och botade sjuka och drev ut onda andar. Han var herre över de här områdena. Och det var vitt känt. Gud var med honom. Sen lyfter Petrus upp det här med skandalen. Att Jesus som var älskad av folket så blev dödad av folkets ledare. Sen har vi vändpunkten. Att Jesus blir uppväckt från de döda på tredje dagen. Och han visar sig för utvalda vittnen. Och Petrus var en av dem. Så kommer det här med uppdraget då. Att predika att Jesus är gjord till messias och herre och att han är domaren över levande och döda. Och sen också att det finns
förlåtelse och löfte om den helige andes gåva för dem som tror på Jesus. Den här sista poängen av de här olika perspektiven som Petrus lyfter fram är det som jag tänkte lyfta fram här idag. Att Jesu uppståndelse från de döda så innebär något mer än att han liksom kravlar sig med nöd och näppe dit ut ur graven, utan att han blev gjord till Herre. Som han säger på ett annat ställe, att jag har fått all makt i himlen och på jorden. Jesus blev gjord till Herre. Messias och Herre talar Petrus om på pingstpredikan och i Cornelius hus om att han blev gjord till domare över levande och döda. Så Jesus är Herre, han har fått en position av all makt, allt välde. Jag vet inte när du senast har kallat någon för min herre eller herre. Det är ju lite föråldrat språkbruk utanför kyrkans väggar, även om vi här sjunger om det och så vidare. Men i den kultur som Petrus levde i så var det ju inte konstigt att tilltala någon som man respekterade för herre. Men när Petrus här talar om att Jesus är Herre efter hans uppståndelse så berör det två stora perspektiv. Dels det att i Gamla testamentet så är ett Guds namn Herren. Och när man läser Paulus brev så är det någonting han ofta anspelar på, den här kopplingen att Jesus bär det här Guds namnet. Sen finns det också här en politisk udd att Jesus är Herre. Det var ju ingenting som de tidiga kristna fika efter någon politisk makt. Men det uppfattades ändå som ett hot. Och det uppfattades som olojala medborgare när det talade om att någon annan än kejsaren var herre och hade all makt. Så det bidrog till att de tidiga kristna sen fick en hel del problem. Men idag så tänkte jag att vi skulle försöka tänka lite närmare på att vad kan det betyda för oss att Jesus, att han är uppstått ifrån de döda, att han är Herre. Och Tua nämnde ju redan en hel del i sin inledning här att det betyder något mer än att han är vår frälsare. Det betyder att vi kapitulerar inför honom, att han får styra och ställa och bestämma i vårt liv. I texten som vi läste här så stod det då att Jesus är den som Gud har utvalt till att vara domare över levande och döda. Det står i Apostlagärningarna 10:42. Och det är ett budskap som Gud vill få ut. Och det här har ju att göra med den dynamiken att vi människor har ju blivit givna både frihet och ansvar. Och det tycker vi om. Men sen är det också att den här friheten och den här ansvar ska vi också stå till svars för en dag inför vår skapare. Och där är det lite på olika sätt. Och vi som har satt vår tro till Jesus som vår frälsare så kommer ju inte under det som kallas för vredesdomen. Där man döms för sitt liv utgående från vad man har gjort utan så att säga pardon. Men Jesus kom ju för att han skulle leva fullkomligt i vårt ställe och att var och en som tror på honom får ikläda sig Jesu rättfärdigt, som det så fint heter. Men också vi som har satt vår tro till Herren så ska ju stå till svars för hur vi har förvaltat allt det som vi har fått av Herren. Så det berör oss ändå på något sätt det här. Att Jesus är domare över levande och döda. Men jag tänker så här att det finns en annan aspekt här på som är ganska befriande. Jesus är domare över levande och döda. Tänk vad skönt att inte jag behöver vara det. Eller du behöver vara det. Det finns ju en ganska stor frestelse att man vill vara någon sån där expertkommentator över allt som händer i vår värld. Och visst gillar ju ganska många människor att ha olika utlåtanden om olika presidenter och andra höga tjänstemän om vad de säger och vad de sysslar med. Och det säger jag så, och vi har det så på klart. Men tänk så skönt det är att alla ska stå till svars inför Jesus. Att vi behöver inte tycka och tänka så mycket om allting som händer i vår värld. Vi behöver inte ens kontrollera allt och det kan vi ju inte heller.
Fastän vi skulle sitta och följa med nyheterna dygnet runt så kontrollerar vi inte vår värld. Det gör Jesus. Han är Herre och han är domare över levande och döda. Och det här gäller ju också människor som finns närmare i vår omgivning. Vi får korrigera varandra på livets väg. Vi ska hjälpas åt. Men samtidigt så är det ju så att var och en står och faller inför Jesus. Vi behöver inte ta som någon slags livsuppdrag att vara en sån här domare över andra. Det är inför Jesus vi står eller faller. Vi får lämna domen åt Herren och istället fokusera på det som har blivit lagt i våra händer. Att vad har Jesus lagt åt oss, att det är vårt ansvar och vår kallelse att gå i det och leva ut hans kärlek i vardagen. Det är det som vi kommer att själva stå till svars för. Ja, i talet här på pingstdagen så sa Jesus att, när Petrus sa att Jesus har gjort både, han har blivit gjort till både Messias och Herre. Och som vi redan har varit inne på här, att vad betyder det för oss då personligen? Visst betyder det någonting det, och visst har det konsekvenser att Jesus är, han har all makt i himlen och på jorden. Ja, det är bra. Han är historiens herre. Jo, det är bra. Han är herre över allt skapat, allt synligt och osynligt. Allt är till för honom. Jo, det är bra. Det hjälper oss att förstå någonting och hitta vår plats i livet. Men samtidigt så får vi ju dra det lite närmare oss. Att vad betyder det för dig och mig att Jesus, den uppståndne herre, han är alla människors herre. Och han vill vara herre i våra liv också. Jag tänker på en sak som Jesus sa det i slutet av den som kallas slätt predikan. Att varför kallar ni mig herre om ni inte gör vad jag säger? Och så drar han en liknelse om det här byggaren som ena som bygger huset på klipp. Och gör en grund och bygger ett hus och så kommer floden och trycker på och huset står. Och sen en annan som inte bygger någon grund men bygger bara ett hus där, smättar upp det där. Och så kommer floden och så faller det omkull. Och Jesus vill dra den poängen att det är viktigt att lyssna. Och att göra, det är då som det bär i ens liv. Och man kan känna liksom bördan i hans hjärta. Att kära vänner, please, snälla, kan ni börja leva ut det här så kommer ni att kunna stå när det skakas och ett liv prövas. Och vi som nu, alla människor idag är en typ av prövning i de situationer vi har idag i vår värld. Och här så visas det ganska tydligt att har vi byggt på Jesus på ett djupare plan så kan vi bevara en frid i det här läget. Vi kan bevara ett perspektiv. Så det är jätteviktigt att låta Jesus vara Herre. För det kommer en belöning för det när vi prövas och när vi står inför de här svåra lägena i livet. Att ja, då står vi på Jesus och på hans ord och på hans löften och det bär oss. Så det är jätteviktigt det här, inte bara för att det är sant och det är rätt, utan för vårt eget bästa att Jesus får bli vår Herre och att hans ord börjar ha någon konsekvens i våra liv. Att inte vi faller för den här ytlighetens frestelse utan att Jesus får komma in och börja påverka vårt liv genom sitt ord och vi börjar leva ut det steg för steg. För Jesus har ju någon större vision med våra liv än att vi ska bara halta fram en jämn plåga. Han vill ju att vi ska få fyllas av hans vishet, av hans godhet och vara uttryck för Guds natur här i världen. Och det låter lite dramatiskt och stort, men han har ju stora planer med oss. Och stora tankar med oss. Så därför är det så viktigt att Jesus får bli vår Herre. En sak som Petrus också lyfte fram här i sin predikan var ju det här Jesus mirakelgöran. Att han botade sjuka och han drev ut onda andar. Han var Herre över de här områdena.
Och den uppståndne Jesus, han är fortfarande Herre och allt är möjligt för honom. När vi läser här om vad han gjorde i Cornelius hus, så var det ju så att Petrus predikade först, han gjorde sin grej. Och så dyker Jesus upp där och utgjuter sin helige ande över alla som var samlade där. Och de fick fyllas av Jesu frid, kärlek, kraft och liv, den här uppståndelsekraften. Och deras liv blev aldrig densamma. Så vi ser att den här Jesus som vi läser om evangelierna, han är densamme. Han går fortfarande runt och befriar människor, löser människor ur bojor och visar dem godhet. Och han ger dem av sin helige ande. Det hade också den betydelsen av att han är Herre. Han är Herre. Det finns ingenting som inte kan böja sig under Jesus i våra liv. Så vi får frimodigt bjuda in honom att verka i våra liv och att göra under. För det vill han. I våra kyrkor så bekänner vi och vi sjunger att Jesus är Herre. Och det är helt rätt, det ska vi göra. Men det är också viktigt att det här talet om att Jesus är Herre, att han är högst överallt, att det får någon slags konsekvenser i våra egna liv. Vi får ta tillflykt till honom som historiens Herre, som skapelsens Herre, som den som har all makt och som är domare över allt. Och det är jätteviktiga perspektiv. Det befriar oss och det löser oss ifrån mycket vånda. Men samtidigt är det så viktigt att han får komma in och hjälpa oss på något praktiskt plan i våra liv och bli vår Herre. Och jag kan inte komma på någon person som jag hellre skulle följa. Jag har inte hittat någon på TV ännu. Jag har inte hittat någon på social media. Jag har inte hittat någon i någon bok eller någon tidning som jag hellre skulle vilja följa än den Jesus som presenteras. Han är den som har sonat världens synder. Han har förlåtelse. Han har kraft, uppståndelse, liv att skänka av den helige ande som gåva. Och han vill hjälpa oss genom livet. Han vill undervisa oss. Han har redan undervisat oss. Vi får bara ta tag i det som han har sagt och låta honom börja styra och hjälpa oss och bli vår Herre. Så kanske det är dags för någon av oss som är med här idag i den här sändningen att ta ett första steg och inbjuda Herren som frälsare. Så vill du göra det, så ta vara på den här möjligheten. Vi ska be tillsammans. Tack Jesus för att du är uppstånden ifrån de döda. Tack för att du sitter på tronen och att du har all makt i himlen och på jorden. Tack att du har kommit för att betjäna oss människor, att du har burit världens synd. Tack för att du är uppstånden och ger oss hopp om evigt liv och att du vill hjälpa oss som vår mästare och Herre på ett praktiskt plan i vårt liv. Herre, nu ber jag för den som vill bjuda in dig just nu som sin frälsare och Herre för första gången i sitt liv. Herre, möt dem just nu vad det är. Kom och berör dem, kom och fyll dem med din helige ande och hjälp dem vidare på livets väg. Tack för att du vill vara med oss alla idag och bli vår Herre och frälsare på ett djupare plan. Vi tackar dig Jesus och vi upphöjer dig för att du är den du är. Amen. Tack Jonas för predikan. Vi ska fortsätta här en stund ännu i bön. Vi ska be för de bönämnen som har kommit in. Kanske har du också saker på ditt hjärta. Du har inte skickat in något sms. Men jag är säker på att vi var och en har saker som bekymrar oss. Eller som vi är glada över. Eller någonting, behov som vi var och en har. Så nu får du vara med och be. När vi ber för kommunen kan du be för din kommun. Och relationer, så kan du tänka på dina relationer. Så är vi tillsammans med här och lyfter upp saker inför levande Gud. Herre, vi tackar dig att du är en Gud som hör bön.
att vi inte här nu bara rabblar vackra ord, Herre, utan vi får ha en relation med dig, Herre, och få lyfta upp de här sakerna som tynger oss och behov och brist och allt som finns runt omkring oss. Herre, vi behöver inte berätta för dig om världsläget, Herre. Du vet vad som är på gång, Herre. Du vet hur vi alla är drabbade, grundare eller djupare, Herre, i våra liv. Herre, vi ber framför allt för alla som är sjuka, Herre, i den här coronaepidemin eller lider av andra sjukdomar, Herre. Vi ber att du ska komma med hälsa och läkedom. Herre, vi ber för alla som är hårt belastade nu, olika yrkesgrupper, läkare och vårdpersonal och lärare och alla möjliga som just nu har en tyngre börda än normalt, Herre. Jag ber att du ska komma med det här kraft, med hjälp, Herre. Du ska komma med stöd från omgivningen. Du ska komma med himmelskraft i var och en, Herre. Tackar dig för alla lärare, Herre, som lätt här nu har ställt om till distansundervisning. Vi ber att du ska välsigna dem. Ber om kreativitet, Herre. Vi ber om sänkt ambitionsnivå om det behövs, Herre. Vi välsignar också alla hem som plötsligt är en helt ny situation på många sätt. Och folk som kämpar, Herre, med både undervisning och det här praktiska göromål och det här jobb vid sidan om. Herre, kom med din kraft, Herre. Kom med dina lösningar, Herre. Välsignar också vårt lands president, riksdag, regering, alla lokalpolitiker, alla som just nu behöver gudomlig vishet för att fatta rätt beslut. Vi vet inte vad som är rätt väg att gå i alla detaljer och i alla stora linjer. Men Herre, jag ber att du ska led deras tankar och att besluten ska få gagna, Herre, Finland, ska få gagna världen, ska få gagna ditt rike. Och Herre, vi nämner också alla relationer och de här människor vi har runt om oss, Herre, där som vi har nöd för eller våra egna liv. Herre, vi ber att du ska komma med lösningar och att vi själva ska få vara en del av någons bönesvar. Led oss, Herre, att inte bara sitta och sucka, utan ge oss, Herre, idéer, impulser, människor vi ska ringa, människor vi ska koka mat åt eller ge en blomma åt eller ta en kaffe med på terrassen eller någonting, Herre. Jag bara ber att du ska ge oss idéer där vi kan få vara ljus och salt i den här världen. Tack att du ska vara nära. Vi ber i Jesu namn. Amen. Vi ska sjunga en sång här tillsammans och sedan så blir det missionsinfo av Daniel Tunér. Who am I that the highest King will welcome me? While I was a roar to sing His love for me, oh His love for me. Who the sun sets free, oh is free. Ransom me, His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yeah, He died for me. Who the sun sets free, always free indeed. I'm a child. I am who you say I am. You are
Father's house, there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child. Yes, I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Yes, I am who you say I am. The bonds is free, always free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. I fredags började muslimernas fastemånad Ramadan. Under denna 30 dagar långa period är det många som uppriktigt söker Gud. Just på grund av denna gudslängtan lanserades ett böneinitiativ i början på 90-talet. Och sedan dess har miljontals kristna världen över varit med och bett för muslimerna under Ramadan. Under dessa 30 år har allt fler muslimer kommit till tro på Jesus. Genom att ha fått en bibel, eller upptäckt ett kristet tv- eller radioprogram. Eller genom att genom drömmar och syner ha fått ett möte med Herren Jesus Kristus själv. Idag pågår den största väckelsen bland muslimerna någonsin. På 2000-talet har fler muslimer kommit till tro än under de 1400 tidigare åren sammanlagt. Jag vill uppmuntra dig att komma med och be tillsammans med kristna syskon världen över för att ännu fler muslimer ska få komma till tro på Jesus. Som hjälpmedel så kan du beställa en böneguide så att du varje dag under Ramadan får ett e-post med information och förslag på böneämnen. En länk till var du kan hitta den här böneguiden så finns i beskrivningen till det YouTube-klipp som du just nu ser på. Via samma länk finns det också en möjlighet att beställa böneguiden i pappersformat. Men varför ska vi då be för muslimerna? Vi ber för att Jesu första bud till oss var: älska din nästa som dig själv. När vi ber för muslimerna så kan vi börja se dem genom Jesu ögon och känna den kärlek som Herren hyser för dem. Vi ber också för att förändra världen. Genom bönen så kan Guds vilja ske. Bön förändrar också våra egna hjärtan till att bli än mer i samklang med den helige ande. Låt oss be. Herre Jesus, vi tackar dig för att din nåd finns för varje människa som sträcker sig efter den. Hjälp oss höra din maning till att be för våra medmänniskor. Vi vill speciellt lyfta upp alla muslimer som nu under Ramadan strävar efter att komma närmare Gud. Vi vill sälla oss till alla förebedjare världen över som just nu ber att muslimerna ska få Guds möten med dig, Jesus. Kom du till dem i drömmar och i syner. Led dem till att komma i kontakt med kristna lärjungar som kan vittna för dem. Hela deras sår, upprätta dem. Låt dem bli nya skapelser i dig, Herre Jesus.
Vi ber om ditt beskydd för alla de som sätter sina liv på spel för din skull. Ge dem mod att stå fasta i tron och frimodighet till att vittna om dig. Utrusta dem med frimodighet och vishet, Herre. Och främst av allt, låt din kärlek få genomsyra dem. I ditt namn ber vi, Herre. Till sist så vill jag puffa för en unik händelse som du kan vara med om. Idag klockan 16 så är det en livesändning från Jerusalem. Det har nämligen gått 100 år sedan resolutionen i Sanremo antogs, där det fastslogs att det judiska folket har rätt till en egen stat. Under livesändningen kommer internationella makthavare, diplomater och experter på internationell rätt att delta och på olika sätt belysa hur viktig Sanremo-resolutionen är för den moderna staten Israels existens. Arrangör är den europeiska koalitionen för Israel, där vår medarbetare Thomas Sandell arbetar för. Länk till denna livesändning är sanremo100.org och den hittar du också i beskrivningen till detta YouTube-klick. Klockan 16 idag alltså. Tack ska ni ha. Ja, vi börjar gå in för landning här. Tack att du var med idag. Jag önskar dig en fin söndag och en fin vecka. Och om du har tagit emot Jesus som Herre idag så vill vi gärna höra från dig och hjälpa dig att komma i kontakt med en lokal församling ifall att du inte har en sån. Kontaktuppgifter till vår församlingsledarskap som kan hjälpa dig med det här finns på församlingens hemsida ebenezerkyrkan.fi. Där finns kontaktuppgifter till pastorer, äldste och styrelsen. Vi ska avsluta med att be Herrens välsignelse tillsammans. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giver oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Min Gud för er.